Välkomna! Ny film, nytt äventyr! Vi ska äta mat. Ja, mässa. Vi behöver lunch. Det är ju samtidigt. Så det här är Stockholm Food and Wine och bakom choklad. Och chokladmässa. Ja. Så det borde finnas något ätbart här inne. Stockholmsmässa, ja. Vi kollar. Och så ska vi se om vi kan kolla vem som vinner mackesen. Så häng med. Det gör jag faktiskt. Den har gett mig jättemycket.
känns jättekul att få lämna över den till någon annan. Men en gång vinna, alltid vinna, eller? Ja, precis. Och juryarbetet, var det svårt? Och juryarbetet, var det svårt att bedöma vem som skulle vinna? Det var lite svårt, men vi var väldigt överens. Så det var haft väldigt bra jurykollegor. Kan vi alltså säga att rätt macka kommer vinna? Ja, men det tycker jag. Slipper vi löpsedlar på honom. Det är så tråkigt när den där fel macka vann. Det är så tråkigt att vakna till det. Amanda som är juryordförande, hur går arbetet till då? Men vi kollar in en kalkyl som vi kollar så att vi ser att mackan är säljbar. Vi har en smakar på den, kollar på utseende, nytänk, koncept, hygien, hur man jobbar. Så man har koll på läget. Och det här med tiden då, ni som var här och tittade förut vet att det var 3 av 5 som inte klarade tidsramarna. Hur tänker ni kring det? Ja, men det kan ju absolut påverka. Men man ska inte känna att det är kört bara för det. Så då får man ett litet tillägg på sin poäng, lite pengavdrag. Får vi se då. Och vad spännande om det kanske kan bli en av dem som drog över tiden men som ändå hade en så bra produkt. Vi får se. Vi är familjeföretaget Lagerby Konditori och Bageri tillsammans med brorsan Ola i Linköping. Då. Vi tävlade med mackan getost. Getostfrälstelse med porkabeta. Ja, kort och koncist. Emmy Jonsson, välkommen upp! Jag var i Kalmar och var hos Bistro kvar. Hennes macka hette Arnott Småland. Det sitter med pressen, ser vi. Sen Linda Kosterén, välkommen upp! Driver Kosteréns konditori i Solna. Sweet and Hot heter hennes bidrag. Olga Andersson. I Säffra bor hon idag och driver sitt egna kafé, Lilla kaféet vid torget. Hitte på heter hennes macka. Och sen har vi Lina Lundqvist. Driver Rogga Spis utanför Norrköping. Hennes bidrag heter Guld på rågbröd. Där har vi gänget. GSM 2022. Amanda, hur går det till? Ja, tredje plats går till Linda Kosterhed. Linda Kosterhed har bronsmedaljen på barnen i MacGSM 2022. Stort grattis, stort grattis. Lagt av kanten här. Och då har vi silverbucklan som tilldelas. Ja. Andra pris går till Emmy Jonsson. Emmy Jonsson! Det var svettigt på slutet där. Både för Linda och Emmy så var det lite trixigt med tiden där. Så att de fick ett litet tillägg för tiden ska vi ju i alla fall notera. Men det har juryn också gjort. Ja, men hörni, då har vi ju den stora bucklan kvar där. Och 10 000 kronor som man alltså får använda i branschrelaterade studiesyften. Det går man vinnande hem med. Men det är ju titeln svensk mästare i Mack-SM. Det är det man vill bli och det ska än bli någon här. Och då är det så här att vi tar en motivering som vi hör först utan att avslöja. Så nu kommer motiveringen. Ja, juryns motivering. I årets vinnarmacka finns tydliga traditionella svenska smaker i en spännande twist. Det gav juryn ett gyllene till... Nej, förlåt. Med ett tydligt koncept utmärker sig årets vinnare bäst i sin enkelhet. Det gav juryn ett gyllene tillfälle att utse en riktig guldmacka. Vinnaren i Mack-SM 2022 är... Guld på rågbröd av Lina Lindqvist. Guld på rågbröd. Priset går till Östergötland, till Norrköpingstrakten. Rogga heter ett jättefint ställe som ligger norr om Norrköping. Där jobbar då Lina Lundqvist på egna gården. Mikrofonen så ska vi höra lite med Lina här. Så ja, och du var ju också en av de två då som klarade tiden. Ja. Ja, och nästan lite glädje i tårar. Det ska man så akta nu så inte killen för långt bort. Jag har känt det liksom som att jag kanske kan ta hem det här. Det kändes bra men supernervöst. Supernervöst. Ja, och när du hörde motiveringen då kände jag, gud det där är ju jag. Eller? Det kan vara jag. Som är klassiska svenska smaker som man känner igen och på ett klassiskt råbröd.
det är stora grejer att ta hem det. Du blir ju mästare i ett år så där. Vad tror du att det kommer att betyda för dig då? Det kommer att betyda mycket tror jag. Jag har redan fått mycket uppmärksamhet i Norrköping. Det känns jättekul. Jag ska försöka förvalta det här på bästa sätt. Och ja, kommer självklart promota det här när jag öppnar upp i april maj. Mycket bra, mycket bra. Hörrni, titta, här ser vi hur det ser ut. Det här är den vinnande mackan alltså. Ska vi säga också till publiken precis vad du har på den här nu då? Ja, vi börjar med ett rådbröd. Sen kommer ett ärtsmör som jag smaksatt med pepparrot och citron. Sen har jag valt att arbeta med en varmrökt lax som jag tycker är väldigt god. Väl varmrökt tilläggas. Sen kommer en jordgubbskräm. Det är mycket god saker. Och den är vacker. Tack så mycket. Vad fint. Hörrni, då är... Ja, då har vi provsmakat alla mackorna. Jag är supermätt. Ja, ändå tog vi bara en halvar. Ja. Men det innebar ju ändå fem mackor. Två och en halv macka. Och det var ju liksom inte macka med en ostbit på, utan det var ju hela middagen. En macka var liksom en lunch eller något sånt där. Det var jättegott. Ja, det var. Alla var riktigt, riktigt goda. Men jag tycker att min favorit var vinnaren. Ja. Och jag tyckte, min favorit var den med pulled chicken och som såg ut som sån här, som en kebab eller så, precis, som gick lite bröd, men det var inget gott. Men du, framförallt så tyckte jag brödet var gott på alla, så det märktes att det var surdegsbröd på alla mackorna. Jag älskar surdegsbröd, så det var riktigt bra. Det var kul. Vi tycker den här tävlingen är jätterolig. Ja, och jag måste säga att det var små grejer. Det är svårt att jury måste ha. Det kanske gjorde det lättare att de 1, 2 och 3 fick tidspoängavdrag. Att de inte hann. För då alla var, det var ingen macka som sa nej, det här var inget gott. Det var en som jag inte åt upp hela biten. Nej. Men det, jag kommer inte ens ihåg vilken det var. Ja, du gillar inte kikärtor. Nej just det var den vegetariska mackan, för där var det nu vaffelsmet i den, jag vet inte. Ja, det var någon hummusvariant. Den var god, men det blev för mycket. Ja, ja men nu fortsätter vi och kolla in resten av mässan. Och kolla, de är alldeles blå. Mörk saltkaramell med krispig mörkchoklad. Så himla fina. Assarsdotter. Läckert. Ja. 20 kronor styck. Har vi ingen från Mauritius? Marshmallows. Nej. Vadå? Är det alltså marshmallows-fyllning i de här? Det kan inte bli godare. Jo, om det är coated med lakris. Ja, det kan det bli. Vi ser, det kommer upp prover. Kolla. Nej. Är det såna? Det är en saltkaramell. Ja, men gud så roligt. Tack. Det är en marshmallows som jag chokladtäckt. Ja. Men det är polkagrisarna. Såklart. Ja. Oh my god. Pepparkaksfärs. Ja. Din doft slår ut hela mässan här uppe. Är det så? Ja, det luktar mint överallt. Man kokar ur plattan när den är bakig. Ja. Man kokar ur den så den ska bli ren. Ja, det är bara liksom... Hela bihålesystemet. Inprovningar där inne. Man brukar ju.
Annas. Ja. Här är Anna. Hon står här till och med. Hör du Puffan? Hon hör ingenting. Hej! Hey. Välkommen! Är det Puffan? Ja, det... Och där är lakrisen. Vet ni vad glad jag blev? Ja. För jag, alltså, jag älskar Baileys. Mm. Men jag är sjuk, alltså, lakrisambassadör för lakrisfestivalen. Och så fick jag syn på den här. Där var det folk. Vad är det här då? Hellmood med kockarnas kambor. Ja, just det. Kan få en bild, kanske. Vilka häftiga. Det här är Instagramvänligt. Nu har du lyckats. Det är bara välja. Ja, titta. Kul, kul. Jag ska fota lite. Alltså de där mackorna vi åt är fortfarande så här som bomull i magen, så man orkar inte så mycket mer just nu. Men här, nu ska vi se. Här orkar vi. Här orkar vi. Nu är juryn från Mack-SM här och handlar. Ja, just det. Martin är inte här. Men här brukar alltid finnas. Deras roliga kalendrar som är för två. Här, de här är så sköna. Med 5,5 och 19,5, 21,5, 10,5, 3,5. Så det finns liksom lite extra. Och här är Kevin. Han är så världens bästa förstaårspresent. Ja. I choklad. Glassbaren i Bräcke. Ja, fast de kallar sig inte för det när det är choklad. Ja, precis. Kent och Sorina, precis. KZ. Men... Det är en hel verktygslåda eller kan man köpa en spikfis? En spik för 30 spänn. Det är faktiskt helt okej, kan jag tycka. Jätteroliga grejer och världens bästa Kent och Sorina. De är så härliga. Missa inte nu deras glassbar i Bräcke. Världens bästa glass. Ja, det är det. Det finns på papper. Ja, engagerum. Och där är någon ni känner också. Nu börjar det bli varmt här inne. Värmlands choklad. Den var riktigt god. Ja. Julkalendrar i parti och minut. Det här är grejer. Whisky fudge. Den du. Första års present. Ja. Men titta vilka söta kalendrar. De var jättefina. Verkligen. En permobil, de är ganska tunga. Thank you.
lite in här och så gå tillbaka. Gissa antal. Här är bubblet som vi fick smaka på burk. Ja, just det. Här är jättekul och horse, ja, precis. Här ska vi visa. Ja, precis. Vi fick ju hem den där horse, rosé. Jättebra, perfekt storlek. Perfekt. Var den god? Ja, men den var jättegod. Och så fick vi smaka något av bubblorna, den gula. Då börjar jag jobba inför morgondagen. När de ska göra godis till oss. Herrar. Och fler killar och två tjejer. Kanske, lite så. Herrar i år. Ja. Ah, titta. Ja,
istället. Då kan man åka enkelt. Man flyger till Split och så tar man bara bussen, lokalbussen. 10 minuter. Nej, lite till. Och så kommer man till vineriet. Tastement. Ja, precis. Så det kan man hälsa på och där har de även svensktalande. För den drivs delvis av svenskar. Och ett kul vin. Och det gjorde jag en bild. Där är ju Sandra.
Jag blev så exalterad av glassen att jag glömde. Just det, de har börjat med tårtorna här. Ja, nu börjar med tårtorna. Ja, vilken dekoration. Ja, då har vi... Ätit tårta. Ja, det var gott. Vann rätt tårta. Nej. Nej, du tyckte inte det. Nej. Nej, nu fick vi bara provsmaka en liten bit av varje tårta. Så inte bakelserna och inte glassbakelserna och liksom där. Men din favorit, den var, det var svanen, den som var Svansjön. Ja. För den tyckte du var godast. Mm. Och jag tyckte... Jag vet inte vad. Jag tyckte nog... Jag skulle vilja ha en blandning av vissa. Jag gillar ju saffranstårtan. För den var... Jag gillar ju saffran. Men det blev kanske lite mycket. Men ja, vinnartårtan var jättegod. För det blev lite så här... Man, det var ju grön på... Så tror man att det är marsipan, alltså prinsesstårta. Men det här är... I så fall var det prinsesstårta 7.0.
Men det var kanske det just att den stack inte ut utseendemässigt heller. Det gjorde den inte. Mer än med den där sprötet som var skithäftigt. Men den var alltså jättegod. I och sen lurade den ju lite där, eftersom det såg ut som en marsipantårta och så var den något helt annat. Men jag gillade den här med globerna, bollarna. För den var väldigt kylig och fräsch, så det var nog min favorit. Ja. Och nu vet vi inte om vi har haft något ljud eller inte. Nej. Jag har gått runt och filmat alla uppsättningarna där. Nej. Men det jag kom fram till när jag gick runt och filmade allihopa, det var just att de häftigaste utsmyckningarna var ju just den första. Ja. Med de här snöbollarna och alltihopa. Jättehäftigt. Och sen svanarna. Ja. För just de hjärtdekorationerna, chokladgrejerna som hon hade gjort på svanbakelserna. Det var ju tunn choklad som vi såg när hon pillade loss ifrån underlaget. Och hon måste ha sånt tålamod, den människan. Du kan inte bli konditor. Nej, jag kan inte bli konditor. Och inte hålla på med sån här chokladkonst i alla fall. Inte heller, för inte... Hon hade ju olika sorters svanar på varje bakverk. Ja. Och antingen så var det tunn choklad eller en tjockare som chokladpralin i svanform. Alltså det var så häftigt. Ja. Så de två utseendemässigt tycker jag var absolut häftigast. Ja. Ja. Så är det. Så är det. Ja. Så ska jag avsluta där. Ja, vi kommer hit nästa år igen. Ja. Det är gott. Så du kommer ju få en ny film. Ny mässa. Men tack för att ni tittade, så syns vi snart i en ny film. Hej då.